Bottenmätar man mycket kan det vara läge att investera i ett par elektroniska nappalarm. Särskilt om man mätar på natten då det kan vara kolsvart ute vid vattnet och man kanske har slumrat till en stund. När linan löper ut så går den över ett hjul här inne i larmet och för varje varv det hjulet snurrar så ger den pip ifrån sig. Då låter det så här ungefär. Man hör alltså inte bara att den nappar utan man kan även höra om fisken simmar fort eller långsamt eller om den har stannat eller spottat ut betet. Även här gäller det att placera spöna så att det ger så lite motstånd som möjligt när fisken simmar iväg med linan. Och man har spötopparna lågt för att hindra vinden från att ta tag i det och fladdermössen från att flyga in i det. När man har öppnat byglen på rullen efter att man har kastat ut betet så finns det inget som hindrar linan från att rinna av rullen. Det kan ställa till problem om man mätar i till exempel strömmande vatten där linan driver iväg med strömmen. Men det finns metoder för att hindra detta också. Det enklaste är om man har så kallad baitrunner på rullen. Baitrunner funkar så här, man kastar ut, låter det sjunka, spänner upp linan. Sen är det bara att trycka in knappen, baitrunner-knappen. När fisken nu tar betet så kan man säga att spolen är frikopplad. Och linan rinner ut ganska lätt. Jag tycker dock att baitrunnern ger för stort motstånd när man fiskar ål. Jag vill gärna undvika den till det. Har man inte baitrunner på sin rulle så kan man skaffa sig sådana här linklips. Man sätter ett klips här på rullen eller på spöet. Och när man har kastat ut så fäster man linan under klipset. När du nu nappar så drar fisken loss linan från klipset och sen är det fritt fram att simma iväg. Har man inga linklips kan man trä på ett gummiband på spöet innan man sätter fast rullen. Och under gummibandet kan man sen klämma linan. Och då funkar det precis som ett linklips. Man kan även köra med det vi tittar på innan, foliepappret. Hänga foliepapper här mellan rullen och första spöringen. Då har man även så att man ser vad som händer om man är en bit ifrån spöna. Man hör det på nappalarmen och man ser vad foliepappret sysslar med. Det finns alltså många sätt som man kan fixa detta på. Och ni kan säkert komma på fler själva. Det viktiga är att linan inte kan åka iväg av sig själv från spolen så att man får falska napp. Och det ska också vara så att när det väl hugger så ska den fisken som tagit betet inte känna något motstånd. Idag, eller rättare sagt ikväll och i natt, kommer jag och Malin att försöka fånga gös och ål på bottenmete. Ålen äter lite allt möjligt. Den äter bland annat mask som vi har här och småfisk. Gösen däremot äter helst småfisk. Så vi kommer att köra med småfisk på något spö där vi har chans då för både ål och gös. Vi kommer att köra med ett par spö med mask. Löjor, mörta eller sarvar i 8-10 cm storlek tycker jag är de mest användbara. Lite större fiskar brukar jag dela på mitten. Bara skär dem mitt av varm. Och ibland skär jag även till dem så att de blir lite smalare. Skär bort en bit av bröstet på dem. Jag har fått för mig att ålarna kan vara lite kluriga ibland när de ska svälja för breda beten. En annan fördel med att dela fisken är att det läcker ut mycket mer doftämne i vattnet. Och ålen jagar ju ganska mycket med hjälp av doften. När man sätter betesfisken på kroken så är det viktigt att den sitter ordentligt så att den inte lossnar när fisken, när en ål eller en gös, tar betet där ute.
För att fästa den ordentligt på kroken så behöver vi en betesnål. En betesnål, det är en stålpinne med en ögla i ena änden. I denna ögla så fäster man öglan från ståltafsen. Den trär man in genom munnen på fisken. Och sen trär man ut den så långt bak mot stjärtfenan som man kan få den. Så att hela fisken är uppträdd på betesnålen. Efter det tar man fram de här färdiggjorda tafsarna som vi har gjort innan. Man fäster tafsen i betesnålen och sen drar man bara igenom hela tafsen, rakt igenom hela fisken. Och så är det viktigt att kroken kommer ut. Sitter då i mungipan på fisken, men att spetsen är helt fri. Så att den inte sitter fast någonstans, krokspetsen, för då kommer man att missa nappen om man väl får ett. Då var det klart att kasta ut. Återigen använder jag helst B980 i storlek 2 till den här typen av fiske. Denna gång fiskar jag på ett ställe med stor ål och då tycker jag det är ett måste med ståltafs. Här finns dessutom gös och gädda som kan nappa. Ståltafsen är ett bra skydd mot ålens små tänder och alla vet ju att både gös och gädda har stora och skarpa tänder som lätt sågar sig igenom en nylonlina. Tacklet är glidande och jag fäster ståltafsen i beteslåset. Då är det lätt att byta tafs och man får en ål som svalt betet. Då behöver man inte knyta på en ny krok mitt i natten, utan man kopplar loss hela tafsen och sätter dit en ny. Medan det är ljust kan man göra i ordning några tafsar med betesfisk, så man slipper göra det mitt i natten när man ska byta bete. När fisken tar betet kan den simma iväg utan att känna något motstånd och bli misstänksam. Nu agnar jag på här på det ena spöet med en halv betesfisk. Innan jag kastar ut så kollar jag slevbromsen. Om fiskar ål kan den vara ganska hårt ställd. Men är det riktigt stora ålar så bör man kunna ge dem lite lina. Och såvida man inte fiskar där det är mycket bråte i vattnet. Här är lite träd och sånt också. Så. Gäller att ha tungan rätt i mun när man kastar. Jag har sjunkit ner till botten, spänner jag upp linan och sen utan att dra för mycket in, utan att släpa sänket på botten, för då riskerar man att det fastnar skit från botten på sänket så att inte linan kan glida iväg lätt. Beroende på vilket vatten man fiskar i så kan man förvänta sig olika mycket napp. Jag brukar fiska med 2 eller 3 spön för att öka chanserna att få något. Jag menar, sitter man uppe hela eller halva natten så vill man ju gärna att det ska hända något. Har man flera spön så kan man dessutom prova olika beten. När alla spön är utlagda kan man sätta sig ner och njuta av stillheten. Malin orkar inte sitta stilla så länge utan går sig ut för att plocka blåbär.
I mörkret kommer också fladdermössen fram. Ni förstår att de lätt kan råka flyga in i linan om man har den ovanför ytan. Och att trassla loss en ilsken fladdermus, det är inte det roligaste som finns. Fast det lät inte så mycket. Gud, där är han. Gud, vad tysta de är. Även om det är skönt med stillheten så får man inte glömma att byta bete med jämna mellanrum. Längre än 30-40 minuter brukar jag inte låta betena ligga i. Jag tror att lukten går ur betet om det ligger i vattnet för länge. De flesta ålar har jag faktiskt fått inom 20 minuter efter det att jag bytt bete och kastat dem. När mörkret kommer och ingenting händer, då kommer också tröttheten smygande. Jag fäller upp den då och så rycker upp. Ja, så vänta lite. Fäller du upp den, då vevar du allt vad du kan och sen krokar du. Okej? Okay? Mm. Gör det nu då. Nu? Mm. Fäll upp den först. Då vevar du till det tar stopp. Bara dra. Kämpar du emot? Är det något? Nej, jag tror det släppte. Det känns inte som det är. Hur där är det? Kämpar du emot? Ja. Jag får lita. Och håll spöet högt. Högt? Ja. Ja, bra Malin. Bara släpa in den här. En öl! Ja. Yeah! Gå baklänge. Min öl! Haha, det fångar jag allt.